kort därefter så hände en incident på en datingapp. Jag fick ett meddelande från en person som hade namn och bild och allting. Så att han skrev hej och då svarade jag hej. Och då skrev han, knulla din mammas mamma, unge. Och då svarade jag lite kaxigt, något mer du vill tillägga? Och på det svarade han, jag kommer köra upp alla wellness skivstänger i din röv. Och det var som en sten som föll ner på mig. För att han visste precis vilket gym jag jobbar på. Han vet precis vem jag är och vilken stad jag bor i. Jag hade faktiskt en kompis som frågade mig för ett tag sedan. Och bara, alltså, mår du bra av att vara homosexuell? Och först tänkte jag i någon sekund och sen så bara, nej alltså, jag gör nog inte det. Jag mår liksom inte bra i den jag är. Och det är jobbigt.